Det finns så många saker som gör dig unik. Sättet du rör dig på. Hur du uttrycker dig. Det du värderar högst. Det du väljer att fylla ditt liv med. Minnena som du sparar på. Vi kan verka ganska lika, men om man skrapar lite på ytan avslöjas små saker som skiljer oss åt. Små saker som inte går att efterlikna. Skillnaden finns i de detaljerna. En perfekt sammansättning av delar som gör att ingen är som du. Och vi finns till, tack vare det. Så tack.